förnöjelse. I Tällberg träffar vi på en så kallad timmerplats. De ståtliga bodakararna Karl Sanders och Lund, de reste land och rike kring och satte upp sådana här hus åt folk som ville ha en riktig dalatimmerad bostad. Först timrades ytterväggarna upp på timmerplatsen. Sen märks timret ned, stockarna numreras och plockas isär, fraktas bort och sätts upp på nytt där huset ska stå för gott. Det syns på Lund att han har vanan inne när han barkar stocken med bandkniven. Huset utförs med så kallad sexkantknut och då ska utknuten som den utstickande stocken den kallas fasas av. Och det sker med en så kallad täljyxa. Och där täljyxan gjort grovarbete får bandkniven putsa fint. Så ska holsningen för nästa varv utföras, då kommer sågen fram först. Och timmeryxan får göra resten. Karl Sanders, han har liksom Lund efter det här jobbet från far och farfar. Så det blir inga märken som inte ska vara när han hugger in mössåte där det tätande drevet så småningom ska placeras. Det här är ingenting för en vanlig vedhuggare inte. Dimningsborn får göra ett hål genom översta varvet ner i det underliggande. Och dimningen som sen slås i håller ihop varven. Nisse Karlsson, skidkungen i Mora, fick poäng i en frågesportstävling i radio för några år sedan. För han visste att den där träpluggen kallas för dimning. Backarna i Tällberg står vita av sippor på vårkanten. Lilla Kristina Gunsar som med sitt vita hår smälter nästan ihop med blomkompositionen. Hon har inte sin läxansdräkt på sig. För det är vardag. Och sockendräkt, det är högtidsdräkt. I konfirmationsdräkten möter vi Leksands speciella färger.